Tjena, tjena. Varmt välkomna ska du vara tillbaka till en helt ny video här på Ivar Dinho-serien. Där vi idag är i West Ham. Jag har spelat en hel del faktiskt. Det har gått lite hur som helst. Vi ligger på en 10:e plats faktiskt. Det är ganska bra mot vissa lag. Jag ska se, ja, det har vi faktiskt gjort. Även fast vi torskat lite och vunnit lite så har det ändå gått hyfsat bra om jag skulle säga det så. Sen åkte vi ut i Europa League, när det kom Conference League, vi skulle möta Bodø Glimt. Det hade jag gärna velat spela, men nu kommer jag simulera en del matcher. Allra första matchen vi då ska spela i dagens episod är då ett inhopp i match mot Chelsea. Jag vet inte om jag kommer stanna i West Ham så länge, jag kommer nog byta klubb sen. Men efter det var kanske inte jättebra lagval om mig det här, men vi försöker i alla fall. Vi hoppar in här istället för Danny Ings på Stamford Bridge för att se vad vi kan göra. And there you have it, där lyckas Ivar Dinho direkt när han hoppar in nästan sätta dit 2-2 för West Ham. Det är en otrolig prestation det här. And there you have it, där har vi vänt otroligt nog. Det är Coventry som faktiskt vänder och det är kvitterat. And there you have it, här har vi det. 3-2. Vi vinner faktiskt mot Chelsea. Det är en ganska speciell vinst här. Det är bra att vi faktiskt tar poängen och nu gör att vi nog kan få starta i West Ham. Och det där var ett ganska speciellt besked. West Ham United har faktiskt bestämt sig för att transferlista mig. Det var inte det vi hade hoppats på, men ja, det har inte varit direkt en succésäsong det här med just West Ham. Så om det kommer ett bud som jag verkligen gillar och skulle vilja godkänna, så kommer jag godkänna det tror jag. Vi väntar på att få ett bud, så hoppar vi faktiskt in här på Old Trafford där vi ligger under med 1-0. Så Ivar Dinho kliver då in här istället för vi kör denna gång och då fan du göra du och min. Så i de sista minuterna gör inte vi målet, men det lyckas nu nämligen bli så att Danny Ings lyckas kvittera. Och det kan bli kryss nu för oss. Men kolla här. Nu har Danny Ings återigen chans att avgöra matchen. Men det gör han inte. De Gea missar. Och det blir 1-1. Det är helt okej skulle jag säga. Men vi hade kunnat vinna. Det hade verkligen varit fint. Det hade faktiskt varit fint. Men det är som det är. Och som jag såg där också så kryssade Spurs mot Brentford som var ganska dåligt. Och där är faktiskt ett ganska intressant bud. Men nej, jag tror inte jag vill lira i Italien faktiskt. Så jag tackar faktiskt nej till budet från Juventus. Och nu så tänker jag att nu när vi kan det så tror jag att vi faktiskt tar och stannar i alla fall säsongen ut tycker jag. Så nu är det London derby mot Tottenham där Ivar Dinho också hoppar in. Jag kommer ihåg förra gången vi mötte Spurs, så var det så här att jag filmade inte dem, men då vann West Ham faktiskt med 3-1. Så vi får hoppas att vi kan vinna. Och det är förstås bubblor på plan, bubbles. Och det börjar inte så jättebra med att Jungmin Son lyckas tyvärr skjuta in ett mål fast Tottenham håller inte i ledningen så länge, för nu kommer Ivar Dinho och kvitterar och visar vad West Ham faktiskt går för. Så vi lämnar alltså denna match med ett 1-1 kryss. Det skulle jag säga kanske inte det bästa resultatet, men jag tar det faktiskt. Jag tar det. Och där är de andra matcherna. Leeds vann mot Man City. Wow. Så vi får ett bud från Newcastle United, men nej, jag vill inte acceptera det för att jag tror inte jag vill spela där faktiskt. Så just nu tar Ivar Dinho och beger sig till norra Norge för åttondelsfinal mot inga mindre än Bodø Glimt i Conference League. Vi ska se hur det här kan gå. Så oväntat nog inleder nämligen Bodø Glimt matchen med 1-0. Ajajaj, det är inte så bra. Vi ligger under mot Bodø, det är inte bra alls. Och för att göra det saker ännu värre så utökar Bodø sin ledning i 25:e minuten. Det är inte bra alls där, vi håller på att åka ut. Om vi inte gör någonting åt saken. Men kolla här, nu lyckas nämligen ingen mindre än Ivar Dinho lösa ett reduceringsmål. Och så den man ska väl ändå gå och vända på.
Det måste det gå. Vi kan inte förlora mot Bodø Glimt. Det går bara inte. Nej men kolla här. Nu har Bodø Glimt en straff. Jag kommer att sätta. Japp, det gör han. Det gör han tyvärr. Men kolla här. Ivar Dinho lyckas reducera. 3-2. Och det är så matchen slutar. Bodø Glimt verkar fira, men nu behöver vi inte vinna med lika mycket. Nu räcker det med 2-0 vinst så här vidare, men det är i alla fall, men det är fortfarande ganska dåligt med en torsk då. Och Djurgården vinner. Oj, och Malmö fick lön, det är väl tufft. Så därefter är det då dags för efter matchen mot Bodø Glimt på bortaplan, så ser vi hemma på London Stadium för hemmamatch mot Manchester City. Okej, så tyvärr så möter vi en annan norrman nu som då har straff här i 52 minuten. Och den sätter han tyvärr. Erling Haaland lyckas sätta dit 1-0 tyvärr. Nej, tyvärr så slutar matchen faktiskt 1-0 till Manchester City. Men nu kan vi inte tänka på sådana här förluster. Nu får vi väl försöka vinna nästa match då mot Bodø då. Den andra matchen mot dem. Så, nu är det då alltså dags för hemmatchen mot Bodø Glimt. Vi måste vinna med 2-0 minst eller mer för att gå vidare i Conference League. Men det tycker jag ändå att vi borde kunna greja. Där är alla fans som kommit från en av Norges nordligaste städer, Bodø, för att se dem förlora helt enkelt. Om det nu blir så. Oh, okej, nu har ingen mindre än Ivar Dinho en straff här. Jag ska köra rakt fram den någon gång. Jag testar det. Eller ja, det blev inte rakt fram. Men det blir mål ändå. Så ja. Och nu behöver bara ett mål tillkomma. Så är West Ham vidare. Okej, så tyvärr lyckas vi inte få in ett till mål. Och det hela kommer gå till straffar. Det här kommer bli intressant. Så, nu kommer det hela gå till straffar. Vargas, den första straffskytt. Nej, vad har jag gjort? Jo, han sätter. Han sätter faktiskt. Nordås, kom igen Nordås. Oh, det räddas. Versharen då. Aj, okej, bra. Nej, Versharen. Ah, den missar han. Jag testar stanna kvar här. Aj. Nu sätter han. Said Benrahma, kan han sätta den? Det gör han faktiskt. Han sätter straffen. Kronbäck. Nej, han sätter också. Oh, Ivar Dinho, kom igen nu då. Sätt straffen. Det gör han. Han slår den rakt upp i krysset. Okej, för den här. Jag tänkte att stanna kvar. Jag tror jag kommer köra det. Nej, det gör han inte. Jag testar. Potts, kom igen Potts. Nej. Nej, tänk om han faktiskt sätter. Oh, det gör han inte bra. Aguerd. Nej. Aj, vad håller jag på med? Saltnäs. Oh, bra. Obrador. Aj, jag tog i för mycket. Luciano. Så vad håller jag på med? Vi åker alltså ut mot Bodø Glimt. Bodø slår alltså ut oss. Ja. Hur är det här ens möjligt? Vi förlorar mot Bodø Glimt. Alltså detta borde ju inte ens få vara tillåtet. West Ham åker alltså ut mot Bodø. Fast jag gillar West Ham, jag vill inte stanna i den här klubben om jag. Vilka fick en? Och då Bodø Glimt fick Bukarest. Så det här makar ju noll sens ju. Okej, denna match mot Arsenal ska vi spela.
Andrew you have it. Försvararna har ingen chans. Han lyckas sätta dit 1-0 i match mot Arsenal. Jag bestämde mig faktiskt för att simulera resten av matchen och vi vann faktiskt med 2-1 efter en uttåg mot Bode Glimt i Conference League. Okej, där har jag sparat alla mina pengar till. Vi har nu köpt en egen herrgård. Gud så fint. Så, den nästa matchen vi ska spela är då bortamatch mot Liverpool på Anfield. Det kommer bli en tuff match, men väldigt rolig ändå. Men det är inte så bra inledning där. Darwin Nunes gör faktiskt 1-0. Faktiskt 1-0 till Liverpool. Och där tappade jag kontrollen för jag blev lite förvånad. Så Mohamed Salah gjorde precis ett straffmål. Det missade jag filma tyvärr. Men ja, nu har Liverpool ett nytt läge. Darwin Nunes tar emot bollen. Gakpo. Han kunde ha utökat ledningen. Men nej, ledningen utökas inte. Istället lyckas faktiskt Ivar Dinho ta och reducera matchbollen och hämta matchbollen. Fast nej, nu får Mohamed Salah ett ytterligare. Jag kommer bara stanna kvar för att se om han ens räddar den. Det kommer han sätta. Ja, han sätter den. Och Liverpool verkar ha vunnit matchen tyvärr. Men ja, vi gjorde ett mål, men nej, det hjälpte inte. Så 3-1 torsk. Så säsongen verkade få ett ganska dåligt slut. Vi förlorade mot Nottingham Forest och jag tror inte vi slutade så bra till i ligan. Vi ska se hur vi slutade. Vi kom på en 9:e plats. Det var ganska sorgligt. Och Leeds vann. Hur fan vann Leeds? Det förstår jag ingenting om. Och får se, hur blev det de andra ligorna? Men City vann FA-cupen. Leeds vann Carabao-cupen också. Sen vann City, vi får Super Cup. Och sen är det... Sen vilka togs till final i Conference League? Och se, Chelsea kom... Och Bode Glimt vann, vad fan... Oh, de torskade mot Chelsea, visst. Och vi skulle inte torskat där mot Bode Glimt bara. Det skulle vi inte gjort.